Anna Bennick är här. Det handlar om relationer i familjen och kanske framförallt när det inte riktigt stämmer. När det är lite osämja i familjen, Anna. Och du har fått in en hel del frågor. Ja, jag tycker många frågor. Vi sätter igång på en gång. Här, hej, vad bra att ni tar upp det här. Jag och min sambo bråkar hela tiden om hur bestämd man ska vara gentemot barnen. Min fru, hon ger sig i bråk och säger förlåt till barnen efter konflikter och uppför sig därmed som en kompis ofta. Jag tycker inte man ska använda ordet förlåt hela tiden, för det skapar otrygghet och man mister sin auktoritet som förälder. Att vi är säkra på vår sak, det är ju bara barnen trygga. Idag tycker jag det finns ett körlande som är dåligt. Det vore bra med tips. Här kan man känna igen sig lite i att det finns två olika sätt att absolut, hantera två olika sätt att hantera konflikter, vilket ju är jättevanligt också. Och det är klart att det finns, går till en viss gräns i hur mycket man inte står för det man säger och sådär. Men det är inte ett tecken på att man bara är en kompis om man säger förlåt ibland eller också kan ge med sig i vissa frågor, även när det kommer till våra barn. Att säga förlåt är tvärtom en jätteviktig del i konflikter. Och oftare, så när jag jobbar med familj och problem, så är det problem snarare med att man har för svårt att släppa på sin sak och för svårt att, så att säga, tappa ansiktet eller sådär när man har olika bråk. Så att jag tycker att när det kommer till just det här med hur man säger förlåt och inte, så kan det vara bra att fråga sig själv, nu när man sitter här hemma, när i en konflikt eller i ett bråk sa jag förlåt senast, eller när gav jag med mig i en diskussion och en fråga och så. Därför att om man tänker efter då och inte kan minnas en enda gång man faktiskt har gjort det, eller minns, men det var när vi skulle köpa den där nya bilen 97, då är det snarare det som är ett problem, och det stöter jag oftare på. Föräldrar behöver också kunna visa att det går att backa ibland och säga förlåt. Det är en jätteviktig del i konflikter, och att visa barnen det. Och det behöver ju inte alls behöva ha att göra med auktoriteterna, eller? Absolut inte. Och dessutom så handlar ju inte en ursäkt alltid om att man måste ge med sig i frågor eller börja tycka som den andra, utan man kan säga, du, förlåt att jag skrek så himla mycket där ute för att jag blev så himla arg när du gjorde så där, men det kom ut rätt fel. Mycket viktiga ord. Ja. Nästa fråga. Vår son som är 13 år står nästa år inför ett mycket viktigt karriärval då det kommer till utbildning. Han vill välja en linje som vi vet kommer leda till problem i framtiden för honom, inte minst ekonomiskt. Men han står på sig. Han vägrar att fatta att det som vi vet är bäst för honom. Och nu min man och sonen ständigt i gräl om det här. Vad kan vi göra? Ja, det är ju, jag tror alla föräldrar som har barn som har vuxit upp och börjat fatta egna beslut och tycka och tänka olika saker om sitt liv verkligen kan känna igen det här, att det är väldigt slitsamt och svårt när vi tycker att barnen väljer saker som är helt fel eller som vi faktiskt inte heller har tänkt oss, för det kan ju handla lite grann om det också. Men jag tror att jag också vägrar att fatta att de här föräldrarna vet vad som är bäst för sitt barn när det kommer till karriärval. Vi har många historier där vi gör intervjuer med personer som säger, jag hade pappa fått som han hade velat, hade jag blivit advokat, men herregud, det hade inte varit något bra, och nu sitter jag här och spelar gitarr på dagarna och så vidare. Och mina föräldrar höll på att få en hjärtattack när jag bestämde att jag skulle göra det här med mitt liv. Många sådana historier finns, och även om vi ibland också har rätt, det vore kanske bättre om den här personen skulle ha valt det här istället. Så alltså, även om vi vet det, så det blir väldigt svårt att tvinga våra barn att göra de här valen när de har en stark känsla av att man ska gå en speciell inriktning. Och man får inte skydda dem in absurdum. Vi fostrar ju barnen till att bli självständiga. Ja, precis. Det här är ju ett steg på vägen. Precis, jag håller verkligen med om det. Och desto oroligare skulle jag nog bli över de här ständiga bråken. Därför att ja, det är möjligt att vi bråkar i ett eller två år till något gymnasieval och tvingar in ett barn att faktiskt gå den här lite bättre då, ekonomlinjen istället. Och sen sitter han där med någon sorts jobb på en bank och är ganska ledsen över att mina föräldrar respekterar inte mig och jag kommer inte hem på söndagmiddagarna. Och det är ju de där söndagmiddagarna eller umgänget och faktiskt relationen som är viktigast, och inte vilka val i karriären våra barn gör. Och det behöver vi komma ihåg när det känns så där väldigt, väldigt viktigt. Tänker att det ger sig kanske också. Ja.
Vi går vidare till nästa frågan. Jag har en mamma som är väldigt självupptagen och behov av bekräftelse. Jag har aldrig upplevt henne så speciellt moderlig och saknar det här mycket. Och det blir extra svårt att förhålla sig till när hon är så extremt stort behov av att jag ska ge henne beröm för allt hon gör. Vi bor 50 mil från varandra. Så när vi ska ses så kommer hon att hälsa på mig i flera dagar. Och konflikternas ursprung är då nästan alltid att hon vill hjälpa till med någonting praktiskt och sen blir besviken om hon inte får tillräckligt med beröm för det hon gör. Och jag och min sida blir besviken för att hon inte kan vara en resurs på riktigt och hjälpa till utan att hon kräver en massa hurrarop. Jag är 49 år och hon är 74. Det är en svår situation. Ja, det här är en svår situation och också någonting som har pågått över så himla lång tid i båda de här kvinnornas vuxna liv och egentligen hela livet. Jag skulle faktiskt tipsa här att det är väldigt svårt att ändra på den här typen av personlighet eller beteenden eller sådär. Så här när man också ses ganska sällan och ska bo ihop. Så jag skulle, om den här personen kom till mig så skulle jag nog tipsa om att försöka umgås med sin mamma på ett annat sätt. Alltså, nu bor de 50 mil från varandra. Man kanske inte behöver komma i 5 dagar och bo tillsammans och hjälpa till med lite städning och lite annat och sen bli jättebesviken när man inte får bekräftelse och den andra dottern blir jätteirriterad över det. Utan kan man ses på en helg på något neutralt ställe, umgås på ett helt annat sätt, prata om andra saker. Vad skulle det vara? Vadå? Gå och bovla? Ja, gå och bovla, gå och fika. Man behöver ju eventuellt bo ihop då. För det kan ju vara en ekonomisk fråga också om man har råd att faktiskt ta in på något hotell någonstans och äta middagar och börja ställa varandra lite nya frågor. Om du fick leva om ditt liv, hur skulle du göra då? Och inte hamna i de här negativa spiralerna. Så det är faktiskt ett sätt att eller att faktiskt när mamman kommer och bor, att hon inte hjälper till praktiskt alls. Man sitter och läser varsin bok och tar en kopp te och ser en serie och inte pysslar och donar och sen ska ha beröm och bekräftelse och den här dragkampen. Men blir inte det en verklighetsflykt då? Är det bättre att kanske ta tag i problemet? Eller du tycker att man inte ska prata om det som faktiskt är kärnan? Man kan ju försöka att ta tag i det. Men om man är 50 och 75 år gammal och eventuellt har bråkat om det här och de här sakerna i många år. Så just det här, just den här typen av problem som hon beskriver. Nu kan jag också läsa lite mellan rader och sådär förstås. Och jag kan ju ha fel. Men vissa saker är väldigt svårt att förändra hos andra. Och om man inte kan det, man kan ju förstås försöka, men det har inte gått hittills. Och om man inte kan det, och så kanske man vet inte hur många år man har kvar, då kan det vara bra att försöka att hitta tid som inte blir så infekterad och faktiskt att umgås på annat sätt. Verklighetsflykt må vara ett bra ord faktiskt, men det kanske är det man ska försöka ägna sig åt. Och jag tänker att vi knyter ihop säcken där med det vi började, Anna, med ordet förlåt. Ja. Och att man har ju bara ett liv på den här jorden i alla fall. Verkligen. Ja. Verkligen, så är det. Tankar. Och att i slutändan så har all lyckoforskning visar ju det. Att relationerna är det som är det viktigaste, inte jobb, pengar, karriär och alla andra saker som vi strävar efter. Precis så är det. Anna, stort tack. Du fick jättemycket frågor. Många massor. Frågor också om när man är frånskilda föräldrar. Vi hann inte med det idag. Vi Nej, för vi tillbaka. Tyckte det var så bra ämne så att vi tänker att vi gör en egen. Ja. Ett eget ämne om det. Ja, det när du kommer tillbaka någon gång. Ja, vi har redan 100 frågor om det. Genial, bra tycker jag. Tack snälla Anna. Tack.